tyckte förutsätta om sin fru. De var gifta i många års tid. Han tyckte om sina barn, gissar jag. Han tyckte om Korsika. Han tyckte om att segla. Han tyckte om mat. Dilamskotletter återkommer han ofta till. Men det han älskade mest, det var att rimma. Ingenting var roligare och viktigare i Tage Danielssons liv än rimmet. Han gav ut en bok, det här är också en som helt genial titel, Tage Danielssons samlade dikter 1967 till 1967. Det är hans, han går igenom olika faser, olika perioder han haft under det här året. Den glada perioden, den var från 16 till 28 februari. Eftertankens tid, 1 till 20 mars. Den reaktionära hänförelsens tid, 6 juni. Också perioden vanmäktig tystnad, 21 mars till 25 maj. Som möjliggjordes av att jag fick ett författarstipendium och alltså inte behövde skriva mer. Men här finns i alla fall, han går in också i en rimkris. Och han har en period som faktiskt är orimmad. Och det sista han skriver innan sin orimmade period, det är en beundradikt till författare av orimmad vers. Mitt diktarhjärta i beundran bankar. Hur kan ni ständigt hålla er i trim? Hur kan ni alltid ha så djupa tankar att ni kan strunta i att skriva rim? Orimmad vers, jag har försökt. Det gick förskräckligt trögt. Så fort jag sa hjärta, kom smärta. Och fjärta. Och färger som var bjärta. Jag hann knappast säga kär, så kom den chimär och allt det där. När jag bortsåg ifrån formen, kom det fram en massa norrmän. Hur kan ni på stjärnor tänka utan att de börjar blänka? Orden ordnar sig i rader som marscherande arméer. Det är hopplöst, jag får spader. Har ni några bra idéer om hur jag ska komma loss? För här gäller det att slåss. Gör mig fri från rimmens bojor. Nedbränn alla slott och kojor. Kalla inte skor för dojor. Gode Gud förbjud alla ord som har ett rim. Bort med hela halvön Krim. Hjälp mig, jag är så förtvivlad. Varför är en skivling skivlad? Jag ropar ut min hyllning, de profundis. Ni sår i fruktbar matjord, jag på tundran. Jag hoppas ändå ni och jag är bundis. Mitt diktarhjärta bankar i beundran. Som sagt, jag tänkte om att rimma.